Vi har väl haft mer eller mindre övertid, alltså ganska konstant i typ en drygt 2 år. Vi jobbar hela tiden. Mm. Det är det som händer. Det är bara att jobba. På morsdag jobbade vi ju. Då blev det ju ingenting på morsdag, utan vi fick ju fira någon annan dag istället. Mm. Ett antal födelsedagsfiranden och sånt har man ju missat. Och det blir ju inga resor till stugan på helgen. Och det är svårt att fara till fjällen. Och hytterna ska ut. Så är det ju. Vi har ju en veckobalans. Vi ska göra ett visst antal hytter per vecka. Och de ska göras. Görs de inte på ordinarie arbetstid. Så. Då gör vi dem på övertid. Och då är det ju företaget som säger att det ska göras. Och då har vi ju som inget val. Nej. Vi har ju som en minimumgräns på så här många behöver jobba för att produktionen ska rulla. Mm. Är det inte så många som frivilligt tackar ja, då bordar de ju ut så många. Mm. Om det är 20 som måste jobba, då behövs ju 20 vara här. Mm. Och de som inte frivilligt jobbar, de blir ju bordade. Man antar att det kommer bara fortsätta så här. Så folk är ju som bara uppgivna och antar att man kommer jobba övertid fram till semestern och fortsätta efteråt. Mm. Och man planerar ju inte in någonting på helgerna och... När vi räknar med att vi jobbar på söndagar. Och man blir ju otroligt sliten och trött. Och över att aldrig få en alltså, liksom längre vila. Eller uppehåll liksom. Alla förstår ju att det kan hända saker i processen som gör att vi måste liksom, lösa det med övertid. Men när det håller på så här lång tid, då börjar man liksom, ja, men, man börjar bli less och väldigt trött.